Shoot for 36. Sa ni Sir Hardo at ni Har Olika Planeter. Melan Planeter na sa Mlux Tider Storti Or of Deras Avston X Yord Bane Radier til Solen finnes det enkelt samband T er like med X og K til en halv en et og et halv. Så jeg skriver det T Storti er like med X opphøyd til 1,5. Okay. Han venter vel en verden og viser at sambandet gjelder for Venus. Skal vi titta? Har vi T. Her A. Er like med Venus da. 0,723 opphøyd til 1,5. Omløpstid. Er det det? Vi får se. Nolkama 723 upphöjt till 1,5. Och då får vi cirka, sorry, 0,61476. Och det är ungefär likadant där då. B, och det stämmer det. Beräkna omloppstiden för Mars. Så, T, Mars, så får vi 1,524, 524 upphöjt till 1,5. Så får vi 1,524 upphöjt till 1,5. Så får vi 1,881 år då egentligen. Och C som jag gillar inte, jag kan kanske inte tolka den. Jag ska bara läsa tolkningen i boken och sen om ni inte förstår så får ni väl fråga en fysiklärare. Tänkte jag. Okay. Vad säger det i C? Beräkna och tolka T'. Så T' först är vi T' 0, 723, det pratar vi om Venus, så har vi T' först. Är lika med, om vi tittar på den här så har vi 1,5. Det vill säga med x upphöjt till 1,5. Så tar vi med 1. Så har vi T' är lika med 1,5. Det vill säga med x upphöjt till 0,5. Nu kan vi räkna T' 0,723. Är lika med 1,5 multiplicerar med 0,723 upphöjt till 0,5. Beräknar vi det. 1,5 multiplicerar med 0,723 upphöjt till 0,5. Och då får vi 1,275 år. Kanske det. Det pratar vi om år, ja. År per jordbaneradier. Och hur man tolkar det så kan jag inte riktigt. Jag känner det. Det står här, ger en facit om omloppstiden ökar med avståndet från solen vid medelavståndet 0,723 jordbaneradier ändras omloppstiden med 1,275 år per jordbaneradie. Vad det innebär i praktiken, det vet jag inte. Så ni får fråga en fysiklärare.